doesn't tell shit. Because you're dead, and I'm not gonna die too, because of you. André, han åkte aldrig ner. Ah, nej. Wow! Nej, vad fan! Nu svänger jag så hund. Det var så nära att jag fuckade. Helvete. Alltså min bil är så fucking manglad. Och han. Ja, jag såg det, det gjorde flipp. Fucking bitch. Jävlar, min bil ska svänga sig själv hela tiden. Varför den har blivit så manglad? Det är fan galet ju. Är det någon som kör och möter oss, tror jag? Ooh. Ja, han chillar här borta. Fast han chillar på fel. Vet du vad han gör, men... Han går upp halvvägs. Men, alltså... Kör. Ditt jävla as. Oh, det är tomt här. Fan, är det tomt här? Säg walla? Ja. Det är tomt här. Det är ganska lugnt. Är det bara för att jag måste köra igenom för att det ska sen spåna in efter mig? Jag vet inte. Känns nästan jag så. Jag tänker så. Nej. Jag kan chupa mig själv, så är det. Åh, det går jävligt snabbt här, alltså! Och där åker Emil! Lite för snabbt där, Emil. Oh, what the fuck? Åh oh, nej. Då! Yes, det går jag på. Du löpade så fint. Det var halva kanten och så kom jag bara smack. Oj, det var perfekt heist alltså. Ja, jag krockade in i en annan så blockade... Åh, oh, jävlar, det där såg bra ut. Ja, perfekt. Hallå, skit.